Jag står här med Line från Norsk Sjömat som är tillhandahållarna av årets råvara skrej. Hej! Hej! Det är kul! Du står här med en skrej också. Vad tror du om att ha skrej som råvara i en kocktävling? Ja, det är en ära för skrejen och för norsk torsk att det blir en råvara i årets kock. Men det är en fantastisk råvara, så att det är en bra kvalitet på den här torsken som kommer simman in från Barents hav. Så det är riktigt kul att den är en råvara i år. Ja. Vad härligt. Har du sett recepten som kockarna ska använda sig av när de gör skrej? Jag har sett foto, men inte finläst recepterna. Så jag gläder mig till att de börjar bli satt på bordet här borta, att man kan gå bort och titta och se lite närmare. Det blir spännande att se, men jag har sett nu när de har fileterat skrejen och det ser riktigt bra ut. De får godkänt i hanteringen av skrej helt enkelt. Ja, absolut. De är proffsiga. Härligt. Tack så jättemycket.